Hej, Björn Moberg heter jag. Vi på Induo kommer att ställa ut på Scanautomatikmässan i Göteborg under nästa vecka. Det kommer att vara ett antal nyheter. Vi kommer att visa nya produkter, produktlinjer som vi jobbar med. Det ska vara väldigt kul att se dig i våra monter. Välkommen! Hej, Ulf Seiner här på Induo. Imorgon tänkte vi sända direkt från vår monter på Scanautomatikmässan och alla tider hittar du direkt på vår hemsida. Så att vi hoppas att du vill vara med oss även imorgon och på onsdag och på torsdag. Vi ses! Hej och välkommen till vår monter på Göteborgsmässan. Induo visar som vanligt olika produkter för kommunikation. Radiomodem från Satell. Vi har olika varianter av GSM, GPRS-modem, 3G-router och liknande. Och vår nyhet, LanTech. Switcher från LanTech. Kom gärna och hälsa på oss. Om inte annat, ha en bra dag, för nu kör vi. Hej och välkommen till vår monter på Scanautomatik. Vi har fått ett stort antal frågor om våra switchar från LanTech. Mycket av frågorna handlar om failover och liknande, även på stora orifer. Det LanTech har gjort är att man har en produktlinje som väl motsvarar konkurrenter i världen. Men vi kan alltså leverera samma kvalitet, men till förstås ett bättre pris. Bland de enkla produkterna, som sagt, finns det ju power over internet. Vi har varianter med failover. Och där, vad heter man, även kan få ut ett larm om någon händer. Det är en intressant utveckling. Vi ska se vart det leder. Industrin tycker det här är kul i alla fall. Hoppas att du ser det. Hej igen och välkommen tillbaka till vår monter. Nu tänkte jag ta och berätta lite grann om Multicom. En viktig samarbetspartner för att få våra produkter att fungera. Multicom levererar SIM-kort. Och det som är den stora styrkan i deras SIM-kort är att man får till exempel en fast IP-adress om man vill. Man kan välja att få en fri datamängd. Det innebär att du kan sända och ta emot så mycket data som du vill, oavsett mängd. En annan fördel med Multicom är att du kan ha den på många platser. Du kan även ha den i våra enkla produkter som skickar sms och sånt. Fördelen där är då att du kommer in i produktens webbgränssnitt och kommer åt att programmera den om du skulle vilja göra det. Hej igen och välkommen tillbaka till Göteborgsmässan. Vi håller på att jobba på det här med ljudet. Jag hoppas att det går fram lite bättre den här gången. Hur som helst, vi visar väldigt, väldigt stolt upp LanTechs IP67-switch. Induo har blivit LanTechs representant i Sverige. Och LanTech är ett företag som man kan säga, ja, konkurrerar med Cisco och andra stora tillverkare ute på världsmarknaden. I Sverige är de dock helt nya. Och ja, som sagt, av stor glädje får vi visa produkten. IP67, det var hela vatten på den. Den fungerar. Och om inte annat, ner till minus 40 grader. Ett temperaturområde som jag tycker är helt fantastiskt. Ja, tackar så mycket. Hej igen och välkommen tillbaka till vår monter på mässan i Göteborg. Idag hade jag tänkt att berätta lite grann om en produkt som vi lanserar. En sensorenhet som heter DA4. DA4 funktionell är en produkt som är tänkt att man kan sätta den i en dagbrunn eller någonting för att kontrollera vattennivåer och liknande. Är det så att vattennivån stiger för högt, då kommer du automatiskt att få ett larm, antingen till din server eller ett sms till mobil eller något liknande. Du kan också använda den här för att övervaka en stuga, ett hus någonstans eller någonting. Och gå gärna in på vår hemsida, så finns det möjlighet att länka vidare till en live-demo som jag
jag faktiskt kan visa här, även då på webben i vår monter. Lite kul är vad man har gjort med den här sidan och den här enheten som är nu då. Så är det demo från en liten stuga som finns i bergen i Tjeckien. Man kan ha kontroll på till exempel spänningar. Och som i det här fallet så har man då som ett kyvalarm eller något liknande. Man kan få ett sms om någon bryter sig in. Men det viktiga återigen, det är batteribackupen. Batteritiden är tänkt och gjord på ett sådant sätt så att batteriet ska hålla i flera år. I vissa fall upp till en 5-6 år om så skulle vara. Kanske mer än då. Men allting handlar om hur mycket du använder det. Och även då om du har analoga givare, för de drivs med batteriets egen spänning. Välkommen igen och prova. Hej, Mikael Flodström här från Kanalsmatiet i Göteborg. Jämfört med tidigare mässor där vi mestadels har pratat GPRS så pratar vi nu mycket, mycket regler. Vi presenterar bland annat en nationell router som heter Uverken som är erbjuden med fast IPS på SIM-korten. Det har det varit extremt tryck på denna dag på Kanalsmatiet i Göteborg. Hej och välkommen igen till Scanautomatikmässan i Göteborg. Det är torsdag, sista dag för mässan, men icke minst så ska vi ta och presentera en wireless smart-modul från RFM. Bland annat så kommer RFMs representant Tim Kapper att hålla ett seminarium 12.30 här på mässan. Han kommer att berätta mer om hur wireless smart fungerar. Kom gärna på seminariet eller hälsa på oss i montern. Välkommen! Hej! Nu är det snart dags för avslut på Scanautomatikmässan. Vi har haft en suverän mässa, massor med besökare, många gamla kunder och faktiskt många fina nya kontakter. Riktigt, riktigt trevligt. Vi kommer att åka hem här och ha en hel del i bagaget. Mycket som vi ska ta upp, mycket gå igenom och verkligen spännande projekt med kunderna. Hoppas du har haft ett lika trevligt som vi. Hej då! Hejsan, Ulf Seimer här. Jag tänkte göra en kort demo av eSIM 264 och då främst keypad och tempsensor som vi har fått lite frågor om. På bordet här så har vi först eSIM 264. Vi har ett nätaggregat som spänningsförsörjer den här enheten. Antenn, SIM-kort i eSIM-en. Tempsensorn. I det här fallet så är den hål på framsidan. Den kan användas med en sån här iButton-läsare. Finns även utan hål. Keypad. En knappsats för att slå av och på enheten och även styra utgångar genom att knappa in rätt kod. Backup-batteriet här borta. Det är ett 12-volts-batteri. Går med en blyack upp till 7 ampere-timmar. Ansluts direkt på kontaktplinten. Okej, tempsensorn först och främst, den ansluts med tre trådar direkt till eSIM 264 och man kan kombinera tempsensorn med antingen en iButton-läsare eller den här keypaden som vi har här framför oss. Tempsensorn, den har även en inbyggd summer så att om man vill ha en indikering av att larmet slås av och på så kopplar man in summen i den enheten. Och det går att från tempsensorn dra en tråd vidare till keypaden. Alternativt kopplar man keypaden direkt till eSIM 264. Man kopplar in allt det här enligt manualen och strömsätter eSIM 264 som man har gjort grundinställningarna på som finns i manualen för övrigt. Tänkte jag inte gå igenom just nu. Enheten börjar att lysa med två funktioner. Det ena är en knapp som heter Escape och det andra Enter. Ingångarna på eSIM 264 måste kopplas in
med motstånd enligt bruksanvisningen. I alla fall så kommer ett antal knappar på den här att lysa. När man har kopplat in enheten kan man då välja att köra på den koden som finns som default. Kan vi testa det? Man trycker in 4 ettor. Och då börjar den gröna lampan lysa och den börjar att räkna ner. Och det här är så att nu aktiveras den här som en larmenhet. När den har pipt färdigt så kommer en gul lampa att börja lysa. Alldeles strax hör man på ljudet också. Den gula lampan lyser och det här är en larmenhet. Om nu någonting händer på någon av ingångarna, då kommer det att skickas ett sms till mobiltelefonen till de som inlägga som behöriga. Och även ett röstsamtal kommer att ringas upp för att säkerställa att larmet har gått fram. Vi slår av enheten igen, trycker in de 4 ettorna som var koden. Där har vi det. Om vi nu skulle vilja göra några ändringar här utav inställningarna så är programmeringskoden default escape 1470 enter. Då blinkar den röda lysdioden på keypaden. Här kan vi nu lägga in en ny kod och jag lägger till exempel in 1234. Då knappar jag in först 0, 2, 1, 2, 3, 4. Då är 1234 den nya koden. Och den här piper till för att verifiera det. När jag är färdig så trycker jag den här samma kod som när jag påbörjade programmeringen som är escape 1470. Enter. Och nu är koden 1234 den som är inlagd som programmeringskod. Man kan även ändra behörighetskoden för programmeringen som kallas servicekoden som var escape 1470 enter. Ändra den till någonting som bara du känner till så att inte alla enheter ute på marknaden har samma servicekod. Det skulle inte vara någon höjdare. Så om strömmen skulle gå, då har vi backup-batteriet. Den strömförsörjer enheten lite beroende på hur stor batteri man väljer. Ett sms skickas direkt till mobilen om man vill det. I och med att vi nu också har en temp-sensor här så kan man då skicka sms och se temperaturen i klartext med 2 heltal och 1 decimal. Det vill säga alldeles nyss så gjorde jag en tempcheck här och då var det 23,6 grader. Vidare så kan man då sätta max och minvärden för den här tempsensorn så att om man till exempel tycker att 16 till 23 grader det är en normal inomhustemperatur då kommer inget larm att skickas. Men blir det 15 eller 26 då kommer du att få ett sms till mobilen. En del har också velat använda det här för tempövervakning utav basstationer, utav serverrum och så vidare. Och det fungerar alldeles utmärkt. Dels så kan man då sätta min- och maxvärden där man vill att ett sms ska skickas. Och om tempen går utanför de värdena då skickas det ett sms. Man kan naturligtvis använda larmingångarna för fuktsensorer och annat. Och man kan styra utgångarna genom att skicka ett sms till enheten och har man ett serverrum, basstation eller vad som helst, ja då kan du ha 12 utgångar som kan styras individuellt via sms. Så du kan till exempel bota om 12 server eller vad du nu skulle vilja göra för något. Det var det. Tack! Den väljer då självklart port 80. Man skulle kunna alltså bocka ur den här eller välja att den ska finnas på 8080 eller något liknande. Om jag absolut, om jag har en funktion som inte kan göra någonting annat än att gå och ropa på en IP-adress på port 80. Men det brukar inte vara sånt, utan det brukar gå ändå.
Hejsan, Ulf Seimer här. Jag tänkte berätta lite grann om några nya produkter som vi har fått. Och nu var det någonting som störde min uppmärksamhet på telefonen här. Jag ber så mycket om ursäkt. Vi har fått in några nya produkter som jag tänkte berätta lite grann mer om i korthet. Och måste jag bara slå på min lilla kamera här som jag har. Vi har fått in ett nytt IO-kort från Maestro. Och det här har då ett par digitala ingångar och utgångar. Och även en analog ingång. Fyra analoga ingångar. Som man kan ansluta olika typer av givare till. Och Maestro Heritage, GSM-modem. Man kopplar ihop dem på det där sättet. Och man kan ju välja om man vill ha det här kortet. Eller om man för ens vill ha ett annat IO-kort. Det finns flera olika i utbudet. Mer info finns på vår hemsida i alla fall om det. Och om vi tittar vidare här på andra produkter som är ganska nyinkomna, som är lite spännande, så har vi ju en produkt som heter eSIM 264, som är ett trådlöst larm egentligen, som man kan ha som ett larm hemma. Men man kan även styra olika funktioner via SMS, så att man kan skicka SMS till den här och den kan då styra olika utgångar. Och nu finns det ju då sedan tidigare ett relä-kort, så att du kan alltså skicka ett SMS. eSIM tar emot den, startar en funktion i något annat hus eller annat våningsplan till exempel. Vi har även fått in då en magnetkontakt som ser ut på det här sättet, och den kopplar man till det trådlösa kortet på eSIM 264. Och dessutom så har den då en knapp på ovansidan, så den har två funktioner. Man kan ha den som överfallslarm också. Så att dels då, så om dörren öppnas, då går ett larm, och sen så finns det då även möjlighet att trycka på larmknappen om man vill påkalla någons uppmärksamhet. Och slutligen då så finns det också ett nytt kodlås till eSIM 264, eller passagepanel, operatörspanel. Det ser ut på det här sättet i alla fall. Man kan ha fyra stycken totalt hemma, och det är då tanken att man kanske har flera entréer. Tidigare så gick det bara att ha en sån här till eSIM 264. Men nu kan man alltså ha fyra. Så att man summerar ihop det. Fler funktioner med den här operatörspanelen till eSIM 264. Vi har magnetkontakt som gör att man kan bygga ut det här systemet avsevärt mer än tidigare. Och sen har vi då... Ja, här är de olika modemen då som är tillagda. Och man kan se då till höger, jag har valt att ha en låg uteffekt eftersom vi ska köra lokalt. Vi behöver inte riskera att störa någon annan under tiden vi kör det här. Själva mastern. Hej, Ulf Seimer här. Jag tänkte berätta lite grann om några switchar från Lantex som vi har jobbat ganska mycket med den här veckan för att få upp lite mer info på nätet och på InduoNet. Och switcharna från Lantex, de har en del fördelar som jag tycker de har ett ganska attraktivt pris. Framförallt deras entry-modeller som finns från ungefär 600 kronor uppåt. Det är metallkapslade switchar som är anpassade för industrin. Vi lämnar 5 års garanti. Ja, precis, 5 års garanti tycker jag är ganska bra redan där. Dessutom så har du nu dubbla ingångar för spänningsmatningen, så att man kan ha två nätaggregat anslutna, och om det ena nätaggregatet fallerar, ja, då går det andra in helt automatiskt. Så det är en failover där. Och om någonting störs i strömförsörjningen så skickas även ett relä, att man kan aktivera till relä, en reläutgång. Och den skulle man då kunna sätta till exempel en SMS-sändare. Så att, och jag tänkte att vi tittar lite närmare. Jag ska byta till den här kameran istället. Så ser ni, det här är då 8-portarswitchen som ja, den har dammskydd över portarna då. Den har på baksidan ett fäste för att montera på dinskena. Och sen så har den ett sån här kopplingsblock. Och till det kopplingsblocket då kan man ansluta
två spänningsmatningar och sen har vi då reläutgången där i mitten. Och det här är då 8-portars-varianten, finns då även 5-portars och ett par andra. Indugonet.com i alla fall, där hittar du mer info om den switchen. Och sen så finns det även andra typer av produkter från LanTech. Även om switchar är ganska stort så finns det också något som kallas för device servers. Och device servers, det är egentligen en omvandling från Ethernet till något seriellt gränssnitt. RS-232 eller 485 eller 422. Och den modellen som vi nu har lagt upp då för beställning direkt på nätet och betalning med kort, den är väl en instegsmodell även den då. Och den som vi byter tillbaka till den här kameran ser ut på det här sättet då. Det är en Ethernet-port på ena sidan. På andra sidan RS-232 port 1 och en port som kan vara RS-232, 422 eller 485. Och den här spänningsmatas då med nätaggregat, 9 volts aggregat, och det ingår i leveransen på den där. Och jag tycker att de här produkterna är faktiskt väldigt intressanta. Om man håller på med nätverk överhuvudtaget så är det här bra produkter och priset är helt rätt och de är robusta och anpassade för industrin. Vi har hemma på hyllan, så det är bara att besöka indugonet.com och titta närmare där. Vi har som sagt lagt upp ganska mycket utav olika produkter där på nätet under den här veckan. Så att besök gärna indugonet och titta vidare där. Tack för idag. Hej då. Ulf Seimer här. Idag tänkte jag berätta mer om den här burken som heter Esing 264. Den här är kombinerad larmenhet, fjärrstyrning och en klimatstyrning eller värmestyrning. Och den här har ett massa ingångar och en hel del expansionsmöjligheter. Men det jag ska visa idag, det är att vi har byggt in den här i ett elskåp då för en kundsräkning. Och det ser ut på det här sättet. En elkapsling här där ECM sitter utanför bild här då. Men där vi styr då via SMS värme, varmvattenberedare, belysning, ventilation. Och sen har vi även möjlighet att låsa upp ett elslutbläck. Och det vi kan göra då, det är ju att via en vanlig mobiltelefon eller en hemsida då välja att skicka ett SMS för att styra den här. Och ska vi till exempel slå på värmen så skickar vi ett SMS till den här. Och om en liten stund så kommer den här säkert att slå på värmen här då. Och dessutom så kan man då använda den här väggtermostaten för att lokalt styra värmen. Så man kan så ställa in enheten att slå av på värmen. Så nu gick den av på här då, med, tack vare det här SMS:et jag skickat. Man kan då ställa in den här att hållas inom ett visst temperaturspann. Och då kommer den här värmeutgången, den kommer att styras beroende på hur varmt det är inne. Och det temperaturspannet, det kan man enkelt bara, man skickar ett SMS. Bara rätt upp och ner från mobiltelefonen, väljer att nu ska jag ha ett annat temperaturspann. 18-20 grader, då kommer den här utgången ligga och styra på 18-20 grader. Vill man ha 12 grader inomhus istället, skickar man ett nytt SMS. Så där fungerar det fram och tillbaka. Och till den här enheten också så har vi en sån här kodpanel och det är den som hör till systemet. Just nu har vi tejpat den på baksidan bara för att vi har en sabotagebrytare där som vi var tvungna att tejpa fast. Och om jag nu trycker 4 ettor som är koden så kommer den här alldeles strax att låsa. Ni såg att låslampan tändes där. Och om jag väljer min kod som är 4 ettor så låser den upp. Och till det här systemet så kommer vi alltså att använda det här
larmpanelen för att öppna och stänga en dörr. Så när de knappar in rätt kod, ja, då släpps man in. Och det är just det som jag tycker är fördelen här med ESIN 264. Det finns mycket tillbehör och de är rimligt prissatta och det finns väldigt mycket olika funktioner. Det här med värmestyrningen tycker jag är jätteintressant. Man kan göra massor på distans. Samtidigt så får man med funktioner som möjligheten att larma av ett utrymme, både trådat och trådlöst, för det finns trådlösa tillbehörskort i den här. Mer info om ESIN 264, den hittar du på vår hemsida under larm på induowireless.com. Gå in där och titta mera. Tack för idag. Adjö. Hejsan, Ulf Seimer här. Jag har med mig Björn Moberg i studion idag och vi tänkte prata lite grann om Induos treårskalas. För att i dagarna här så är det så att Induo firar 3 år som företag. Så att jag hälsar helt enkelt Björn välkommen hit. Hej och tack. Vad vi tänkte prata om idag, det är egentligen saker som har betytt en del för Induo. Så jag bad Björn helt enkelt att plocka med sig en produkt hit som han tycker har betytt mycket för Induo. Så Björn, vad har du valt ut för någonting egentligen? Jag har ju valt ut den som jag ser som den självklara produkten som har betytt väldigt mycket för oss. Och det är ju så, man märker ju helt klart, marknaden är på väg mot produkter som kommunicerar via IP, TCP/IP. Och följaktligen har en Ethernet-port. Och då är det Satellar som har blivit den stora produkten i vår mening. Satellar är ju en router och på det sättet så kan man få all trafik man önskar att gå över luften. Och icke önskad trafik som är lokalt på nätverket att stanna kvar där och inte belasta luftnätet. Satellar som sagt var, det är en produkt som vi kommer att höra väldigt mycket mer av här i framtiden och den har redan nu betytt mycket för oss. Ja, det är spännande. Ethernet är ju på gång verkligen det märker man ju väldigt, väldigt långt ner i lösningar som inte haft Ethernet förut. Det är ju någonting som alltså det är en naturlig utveckling helt enkelt, det är inte annat än så. Och jag vet också att i veckan här så höll du på och meckade lite grann med vad det var, någonting med Ethernet och RS-232. Kan du berätta lite mer vad du gjorde för någonting egentligen? Mm. Ja, då kan vi bara lite hastigt bara säga så här. Okej, en Satellar har ju då en Ethernet-port. Men det är väldigt många produkter i bland vårt sortiment och även ute bland kunder som inte har en Ethernet-port. Säg nu då ett vanligt Satellar 3AS. Där har vi en RS-232-port. Eller om vi tar ett vanligt GSM-GPRS-modem så har den också RS-232-port. Då är det ju många gånger så att man kanske inte har den här servern som ska kommunicera ut i världen. Man kanske inte har den nära de här produkterna med RS-232-portar. Och en RS-232-kabel kan man inte dra så långt, kanske upp till en 20 meter ungefär. Frågan är ju då, vad gör jag då? Ja, Ethernet är ju ett väldigt bra exempel på att man kan ha långa sträckor och kanske placera den här produkten som ska kommunicera på en bättre plats. Vad vi har då är en enkel omvandlare där vi går då ifrån just Ethernet till RS-232 på den andra sidan. Och vad vi kan göra med den här enkla omvandlaren, det är ju så då att antingen att vi har programmet i servern som förstår att den ska gå till en IP-adress, alltså IP-adressen på den här Ethernet-porten. Så serverprogramvaran går till IP-adressen. Här inne i enheten skalas IP-trafiken av och ut får vi RS-232. Till exempel just då för att gå vidare via ett satellmodem eller liknande. Det här går ju också då, säg nu då att man har ett program i servern som kom till innan man hade tänkt på det här med IP-trafik.
Då har vi ett ytterligare program som man kan installera i servern som heter Serial IP. Serial IP gör så att COM-porten i det här gamla programmet inte egentligen förstår vad som händer, men COM-porten kommer att bli omdirigerad ut över nätverksporten på servern och sen då se till att den kommer att hamna här i den här Ethernet-porten igen. Eller på någon annan IP-adress någonstans, var som helst på internet. Men ja, det här är också någonting som vi kommer att se väldigt mycket mer utav och väldigt betydelsefullt för routrar och liknande i framtiden. Så du menar alltså att det man kan använda det till är att koppla ett vanligt modem då till ett vanligt RS-422-modem till ett nätverk helt enkelt och få ett nätverksmodem som kör Ethernet. Det är så man ska förstå det då. Precis, helt riktigt. Vi ser server kanske står i källaren, men vi har Ethernet någonstans närmare taket eller något liknande och lämplig plats att montera ett radiomodem på. Helt rätt. Okej. Okay. Nu är det här en treårssändning, eller vi uppmärksammar ju att vi har funnits i 3 år. Så jag tänkte väl höra en naturlig fråga här är ju lite grann, vad tror du om framtiden och trådlöst i framtiden? Jag måste säga, det trådlösa, det har nog bara börjat ännu. Jag ser att allt det här som man har pratat om nu i 10-15 år, om intelligenta styrningar och kontroll av temperaturer och dörrar som ska öppnas och liknande. Allt det här, det är nu det verkligen börjar hända. Det är nu det kommer. Vi kommer att se en otrolig ökning av produkterna. Ja, spännande. Men vi hade också ett fint erbjudande. Kommer du ihåg vad vi skulle lova här? Att alla våra trogna kunder skulle få en liten extra uppmärksammande utav att vi faktiskt firar 3 år i branschen. Ja, faktiskt. Det glädjer mig enormt att vi finns här. Det glädjer mig jättemycket att vi kan gå ut och ge ett 3-års-erbjudande. Vi vill fira det här. Så under vecka 15, 3 år, 3% extra rabatt på samtliga satellorder du gör. Spelar ingen roll om det är 1 eller 100 modem eller någon annan satellitprodukt. 3% extra på priset i rabatt. Det är ett kanonerbjudande faktiskt. Det är riktigt kul att vi kan ge det som 3 års present till alla våra trogna kunder. Och vi får se vad vi ska göra när vi fyller 4. Vi satt här just och spånade på scenariet vad vi ska göra när vi fyller 100. Men då är inte någon av oss med, så vi behöver kanske inte ta konsekvenserna av det då. Nej, jag tänkte just säga det, att när vi fyller 100 så kan jag lugnt lova att vi inte behöver tänka så mycket på det. Okej, en annan nyhet som vi släppte nu i veckan som var, det var möjligheten att styra olika typer av SMS-produkter via webben. Och det är kul att så många har uppmärksammat det här. Och det finns ju mer info på vår hemsida då om att du kan styra olika SMS-lösningar ifrån webben. Så att för att ta en lösning som vi också tror kommer mycket under året framförallt, det är möjligheten att styra olika saker direkt från en dator. Och det ska vara enkelt, tror jag, budskapet här. Ja, vi hade väl egentligen inte så jättemycket mer. Jag vet inte, Björn, har du någonting att fylla i som jag missat? Nej, bara en snabb återkoppling, styrning via webben. Det är precis vad jag tror att kommer att vara fortsättningen på den här branschen. Så att, tack för att ni visar intresse för oss. Samma här. Tackar så jättemycket för att ni hängde med oss. Och vi ses säkert snart igen på nätet. Ha det gott. Tack och hej. We'll be right back.
Hej, Ulf Seimer här. Jag tänkte bara visa en enkel demo som berör ett projekt som vi håller på med just nu. Jag byter till den andra kameran här på min iPad och här har vi en enhet som bygger på Esin 264 i botten. Ett antal reläer som kommer att anslutas till olika givare. Jag har en vattenkanna här borta och en givare temporärt ansluten. Och jag håller på att tömma den här vattenkannan med en slang. Och givaren är ansluten till det här reläet här borta. Och när den har gått under en viss nivå, ja, nu hörde ni själva, då skickas ett sms till min mobiltelefon. Och tanken här är alltså det att man kan ansluta en givare på utsidan av en tank. Det kan vara vatten, i det här fallet så kommer det vara en klortank. Och när nivån går under en viss nivå så skickas ett sms till den eller de som är ansvariga för anläggningen. Och allting bygger då på Esim 264 som jag sa alldeles nyss. En GSM-burk med 12 ingångar och upp till 12 utgångar. Den byggs in i en IP65-klassad kapsling som med locket på kommer att se ut ungefär på det här sättet. Och som sagt kommer vara ett antal givare. Just nu idag har vi testat att köra den här klorgivaren. Och så här blev det. Rätt bra tycker vi. Vad tycker du? Vi hörs. Hej! And constantly on the run. Very professional and clever in marketing. One of the most visible satellite distributors. Fantastic last year in terms of growth. Also we have to thank especially distributor for supporting us in pushing the satellite to the market. Gold medal goes to Indu AB Sverige! Sådär, nu vi hade en alldeles sändning alldeles nyss. Jag tänkte bara förklara att vi alltså vunnit Satellite Distributor of the Year. Så jag tänkte intervjua mina kollegor Björn och Micke här och höra vad de säger om saken. Det känns väldigt skönt att få första priset i denna tävling som betyder väldigt mycket från oss, från en av våra största leverantörer. Ja, det är verkligen ett tecken på att den tiden och det arbetet vi har lagt ner under året har burit frukt. Det är verkligen glädjande att få det här erkännandet. Jag är mycket glad för det. Jag kan inte annat än instämma. Det här var jätteroligt. Tack för att ni tittade. Vi hörs. Hej! Hej, Ulf Seimer här. Idag tänkte jag berätta lite grann om lite nyheter som har kommit in till oss på Inuo. Och börjar med Cornells routrar som ju har släppts i en ny version. Så där ser de ut. Det var två stycken på en gång. Vi har en som har flera portar än den andra. Kallas för full. Vi har den här som kallas basic. Den här som heter basic, den har då två portar. En som är Ethernet och en som är en tillvalsport. Så är det som de stora nyheterna egentligen med routrarna från Cornell. Det är att strömanslutningen numera sker med skruvklint. Så här såg den ut då tidigare. Då hade den en teleanslutning, typ en RJ-kontakt för nätaggregatet. Och nu så är det alltså skruvklinta på framsidan. Och det är många som tycker om det. Två olika varianter finns då. Basic och full. Och full har dubbla SIM-kort och en ytterligare extra port då. Som man kan rusta med IO, Ethernet och lite andra godsaker. Både basic och full har också en IO-port. Och det är en ingång och en utgång för att kunna skicka eller styra någonting via sms. Så att man kan övervaka till exempel en templarm, flöde eller någonting annat och få ett sms. Och sen styra någonting lokalt. Senare i veckan så kommer det en film upp på nätet som vi har spelat in idag. Och det kommer också
att presenteras lite mer nyheter i Cornell-familjen, både under den här veckan som det ser ut och sen senare under höst. Så att häng med, senare så kommer mer info. Förra veckan då pratade vi mycket om den här som heter Elan 1, och det är en produkt som har Ethernet på ena sidan, kan ansluta till en router från Cornell till exempel, eller ett ADSL-modem eller någonting annat. På andra sidan så finns det in- och utgångar, och den här kan man då använda för att styra saker över internet, alltså på distans eller på ett vanligt nätverk. Och det är en industriell produkt, men prislappen, den är så pass billig att vi siktar nog på att det blir en större marknad än bara industrin där den här kommer att implementeras. Det kan ju vara till exempel varumaskiner som ställs ute i en någon form av snabbköp till exempel, där man vill veta då om alltså helt enkelt nivån är slut på en av produkterna. Då kan man ansluta den här till ett ADSL-modem och få meddelande om att kolan är slut eller godiset är slut till exempel. Så den är mycket användbar och framförallt väldigt prisvärd. Och dessutom så är det väldigt hög kvalitet. Det är tempklassat från minus 30 till plus 55. Så det är ganska brett. Och eSIM 264, det är ju en produkt som används för tempövervakning och larm. Och just vad gäller tempövervakning då, så har vi fått in två nya tempgivare den här veckan. Och den ena tempgivaren, den är till för att sätta på ett rör och följer med en stor slangklämma också till den, som man kan fästa upp den på ett rör. Den andra givaren, den är klassad för att sitta utomhus och man kan då mäta utomhustemperaturen och göra olika saker beroende på om temperaturen faller. Kan man till exempel starta en värmeslinga när det faller ner mot noll eller någonting annat liknande, värme eller så. Eller helt enkelt bara skicka ett sms och ta reda på hur kallt eller varmt det är på en viss plats. Det är i alla fall två produkter som jag tycker kompletterar eSIM 264 ytterligare. Och även där så kommer det att hända väldigt mycket under hösten. Så att vi kommer återkomma till det lite senare. Det var väl ungefär det jag hade att berätta om. En liten annan kul sak är att vi kommer att förbruka den här tejprullen snart. Det är lite historisk, för att det är den 7,1 kilometern tejp som vi gör av med på Induo. Vi har gjort så av med 7100 meter packtejp under 3 år. Och därför så kommer våra tejprullar att få ett nytt utseende. Så att de nästkommande 7,1 kilometrarna, de kommer se ut på det sättet. Men om man nu lägger ut 7 kilometer packtejp på marken och går ifrån oss till Kungliga slottet, så är det bara 5,5 kilometer. Så att den sträckan, den passerade vi redan för ett bra tag sedan. Det var väl det jag hade att berätta om idag. Så du får väl helt enkelt titta vidare en annan dag när vi har mer att berätta om. Tack och hej! Välkomna till Induo Live, Ulf Seimer här. Vi gjorde ett test att sända alldeles nyss och det var någonting som inte gick riktigt bra, så jag hoppas det här går bättre. Induo har alltså blivit nominerade till årets pressrum i kategorin IT-teknik i My Newsdesks årliga tävling Årets pressrum.
Och det är tre företag som är nominerade, Induo är ett av dem. Och i år så är det dessutom så att man kan gå in och rösta. Så att om du tittar vidare på vår hemsida så ser du en banner på första sidan som tar dig vidare till omröstningen. Och då har du möjlighet att rösta på alla de som deltar i alla kategorier. I december någon gång i början så kommer de avgöra vilket pressrum det är som blir årets pressrum i IT-teknik. Så vi hoppas du håller tummarna lite extra för oss. Idag så tänkte jag prata vidare om en kapsling som vi har tagit fram för eSIM 264. Och jag tänkte dessutom visa lite grann närmare en applikation. Jag tänkte även fjärrstyra en bil trådlöst direkt i sändning här. Så håll tummarna för att tekniken är med oss. Idag så testar jag att styra allting via vårt VLAN här. Så att jag kör allting från min iPad. Och det är därför som jag sitter med någonting i handen om du undrar. Och min tanke nu det är att vi helt enkelt ska gå över till den här kapslingen. Som ser ut på det här sättet. Och det roliga är nu att den här webbkameran som vi har där, den är inte uppdaterad, utan det här är alltså en cachad bild som programmet presenterar. Så här ser det inte ut alls. Så vi går tillbaka till den här bilden där jag är. Och så får vi hålla till godo med den bilden. Så här ser i alla fall kapslingen ut när man har lyft bort locket. Och eSIM 264 den sitter i botten på kapslingen så där. Och ovanpå där så monterar man fast en skena som sitter uppe på toppen. Och där kan man då sätta reläer, man kan sätta nätaggregat och kontaktorer, vad man nu vill styra för någonting eller vad man kopplar in för ingångar. Det jag visar här nu det är alltså fem reläer, de svarta, det är en kontaktor och det är ett nätaggregat. Och ovanpå där sen så kan man helt enkelt sätta fronten. Och då ser det färdiga ut så här. Så det vi levererar det är då alltså själva kapslingen med löstagbar front. Du kan beställa hela det här inkromet med nätaggregat med valfria reläer beroende på hur det ser ut. Och framförallt då den kapslingen där produkten sitter i botten. Och den här är IP65-klassad, det vill säga det är inga hål borrade på baksidan eller någonting sånt. Så att den här kan man sätta ut i ganska ruff miljö. Själv har jag faktiskt haft en sån här liggandes över vintern i en snödriva. Förvisso med ett litet tak över men ändå i en snödriva. Och den har skickat sms flera gånger i veckan. Alldeles helt perfekt. Alla kabelgenomföringar i botten de sker genom ett membran här. Så man sticker bara hål på membranet och trycker in kablarna. Och sen kan man skruva fast dem på den skruvplinten då, eller på reläerna här ovanför. Mycket bra kapsling och framförallt ser prisvärd, och det behöver inte bara vara för tillfällen när man då ska sätta den utomhus, utan den fungerar inomhus också tycker jag. Och det var väl det. Nu så tänkte jag att vi skulle prata om att styra fordon trådlöst. Så jag tänkte byta kamera här till en annan kamera. Och det här med att styra en bil trådlöst i direktsändning, ja ni ser själva att vi har ju en helt enkelt en vanlig radiostyrd bil. Det var väl inte riktigt det vi skulle prata om, för det är ju en ganska basic form utav trådlös fjärrstyrning. Men i förra veckan så plockade vi upp ett klipp på nätet där Volvo faktiskt har använt våra modem för att styra en bil. Och jag tänkte att vi skulle titta på ett klipp där som vi har fått ta del av. Och vi tackar Volvo Liv för att vi får visa det här. Då
Det man ser i det filmklippet, och det är en Volvo som helt automatiskt kör fram mot ett par konor och med hjälp av GPS och radiomodem väjer undan från de här konorna i sista stund. Så killen som sitter i bilen, han gör ingenting, utan det är radion och elektroniken som med precision styr bilen och kan göra om samma manöver gång på gång. Man kan köra bilen dygnet runt om man så vill utan förare också. Vi kan kolla en gång till så får ni se, för jag tycker det här är så otroligt häftigt. Man ser då att han kör framåt bilen och till höger ser ni chaffelsen där som inte rör ratten, och bilen den styr bara undan helt automatiskt. Det där är väl trådlöst tycker jag ändå, när det är som absolut roligast. Okej, det var väl allt vi hade för den här gången. Och det här är ju som sagt en väldigt enkel form av trådlös styrning av bilar. Och det har ingenting det är inte i närheten av den här roboten som kostar flera miljoner. Det var det. Tack och hej! God morgon, välkommen till Enduro Live. Ulf Seimer heter jag och idag ska jag börja med att prata om en produkt som heter CR10 V2 och det är en NMT450 router för Net1's nät. Det är en router från Connell som kompletterar UR5i, UR5 och ER75i, och den använder då CDMA-teknik och Net1's NMT450-nät för uppkoppling. Och det är ett nät som täcker nästan hela Sveriges geografiska yta. Du kan använda abonnemang från Net1 och det finns även abonnemang med fast IP-adress från Multicom tillgängligt. Routern är anpassad för kontinuerlig drift på fältet och den har en plastkapsling. Den som jag håller är en plastkapsling. Och den finns även med aluminiumkapsling. Och den här kan monteras i både mobila och fasta installationer. Och det finns dessutom ett DIN-skenefäste som kan sättas på baksidan eller på den sidan. Sätter man den på baksidan så kan man ganska enkelt montera en bredvid annan utrustning i ett styrskåp till exempel. Det om NMT450-routern. I veckan så har vi smyglanserat en annan produkt som ser kanske lite mindre designad ut. Och det här är då en IP65-klassad variant av en SMS-övervakning som vi tror riktar sig framförallt till automationsindustrin och för de som vill jobba med driftövervakning i lite tyngre miljöer. Vi har byggt ett antal sådana här kapslingar. Vi har testat den här produkten ute på fältet under en längre tid. Och nu har vi paketerat den på ett sådant sätt så att den är mera lätt hanterlig för den som vill jobba med den. Den har upp till 12 ingångar och 12 utgångar. Och det är då digitala ingångar. Så man får bestämma innan man beställer om man vill ha 12, 24 eller 230 volt signaler in i produkten. Och sen sätter vi ihop den efter varje installation så att säga. Och det kan ju låta dyrt och avancerat att bygga en speciallösning för varje installation. Men faktum är det att om man tittar på vad det kostar med till och med en mindre PLC, så lovar jag att det här är ett konkurrenskraftigt alternativ för dig som är intresserad. Sen har den dessutom då möjlighet att övervaka temperatur, och vi har ett antal givare för utomhustemperatur, för rör och andra mätprover. Så om man vill övervaka temperatur i olika typer av miljöer så kan det mycket väl finnas en lösning hos oss redan. I övrigt så är produkten då IP65-klassad. Den innehåller ett backup-batteri och den är förberedd med nätaggregat.
I botten på kåpan så finns det en membran där man bara kan stoppa in kablarna. Man behöver alltså inte ha massa extra kabelgenomföringar, utan den sluter tätt och fyller kapslingsklassen IP65. Det finns också en mindre variant på den här som heter ESIM 251 som vi har presenterat med en IP-klassning alldeles nyligen. Och det är också ett bra alternativ då för den som vill övervaka ett mindre antal ingångar eller styra någonting. Den har dessutom pulsräknare, vilket inte den här har. Och det bygger då på att man räknar pulser på ingångar och skickar sms när ett visst antal pulser har uppnåtts. Både ESIM 264A och ESIM 251, de går att konfigurera över GPR, så att man kan ändra inställningar på de här även efter att de är installerade. Det var det om produkter. Sen om man tittar på lite grann vad som händer på marknaden just nu, så är ett tips att läsa mer om Internet of Things och M2M. Det är ett stort område som rör på sig mycket just nu. Analysföretaget Gartner har bland annat utsett det här till en av årets största trender. Och mycket just nu handlar om maskin-till-maskin-uppkoppling och uppkoppling utav saker till internet. Det känns ju som ett intressant område och jag tror att vi har ganska mycket kunskap att dela med oss av. Så att ring oss gärna eller titta in i någon av våra bloggar där vi berättar ganska kontinuerligt om vad som händer inom just det här området. Tack för att du tittade! Ulf Seiner heter jag. Välkommen till dagens Indigo Live. Vi tänkte idag prata om 5G, framtidens mobiltelefoni. Vi tänkte prata om Radwins radiolänkar. Vi tänkte också lägga lite energi på ett batteripaket och på ett nytt GSM-modem. Så häng med oss, så börjar vi med Radwins radiolänkar. Radwins radiolänkar, de hanterar hastigheter upp till 200 megabit per sekund. Och det här är ett exempel på en sån länk. Just den här kallas för WinLink 1000. Det här klarar inte 200 megabit per sekund utan 22 megabit per sekund. Det här är en utomhusenhet som man kan montera på antennmast och alla anslutningar finns i botten här. Och den har power over ethernet så att man behöver inte dra upp någon speciell matningsspänning. Det som är unikt med Radwins radiolänkar är att de klarar att kommunicera med varandra även om det inte är fri sikt mellan antennerna. I en urban miljö så klarar man ungefär 3-4 kilometers avstånd mellan de två punkterna. Och om man tittar på en skiss här så visar den här då två radiolänkar som kommunicerar med varandra. Och mellan de här två länkarna så finns det något som kallas för Fresnelzoner. Man kan se det som ett rör i luften mellan antennerna. Och de flesta radiolänkar, de behöver ha det helt fritt utan hinder i de här F1, F2 och F3. För Radwins radiolänkar så kan både F2 och F3 vara skymda. Och även delar av F1 kan faktiskt vara skymd. Och länken fungerar alldeles utmärkt i alla fall. Och fördelen med att det
klarar sig bättre utan den fria sikten, det är just att man behöver då inte bygga lika höga antennmaster, utan man klarar sig både bättre i en urban miljö och man klarar sig bättre i det fall man ska kommunicera med två punkter och det finns någonting som skymmer. Då behöver man inte bygga dyra höga antennmaster. Radningsradiolänkar, de finns både med inbyggd och extern antenn, och traditionellt så väljer man den inbyggda antennen om man ska kommunicera i stadsmiljö eller där det inte finns frisikt. Och den externa antennen, den använder man om man vill ha lite längre hopp och man ska köra kanske en punkt-till-punkt-länk. Om man jämför med en vanlig trådlös nätverk, om vi kan kalla dem wifi eller VLAN, så har de en latenstid på ungefär 30-100 millisekunder. Det vill säga den tid det tar för ett paket att färdas från A till B. För Radwins radiolänkar så är den tiden 3 millisekunder. Så det är ju en stor fördel just att de är mycket snabbare än en wifi-länk. Så det går inte på något sätt att jämföra Radwins radiolänkar och wifi. De är dessutom, tycker jag, väldigt enkla att installera. Och vi spelade in en instruktionsfilm ganska nyligen här där min kollega Björn berättar om hur det går till att installera. Jag tänkte att vi bara skulle titta på ett alldeles kort klipp ifrån den filmen, så häng med här. Och rikta den då åt det hållet där du har den första. Börja med att vrida din enhet 90 grader åt vänster, åt höger i det här läget. Och vrid den sedan 180 grader åt vänster. Och du kommer att höra på vägen, när du vrider lite sakta, hur det här pipet ändrar sig. Och när du kommer till en punkt där du hör tre pip väldigt snabbt, då vet du att du har riktat in dem här så att de har kontakt med varandra och en bra anslutning. Så vänta nu ett par sekunder här så ska jag slå på den andra enheten, så kommer du att märka hur det låter. Den här filmen är ungefär 12 minuter lång, så att du tittar nog bäst på den på vår YouTube-kanal. Och en länk hittar du naturligtvis på vår hemsida induo.com. Jag pratade också om en framtidsspaning för mobilnäten. Vad kommer mobilnäten att innehålla i framtiden? Imorgon släpper vi en första del i en artikelserie som bygger på en artikel vi skrev för Elektroniktidningen. Och det handlar om vart mobilnäten är på väg och vad vi kan förvänta oss i nästa generations mobilnät eller kommande standarder. Och 5G som den kommande standarden eventuellt skulle kunna kallas, det är ju ingen standard som är satt på marknaden ännu. Det är ingen som officiellt diskuterar den. Men problematiken med kapacitet i mobilnäten kommer naturligtvis inte att ta stopp med 4G, utan även den kapaciteten vi idag tycker är tillräcklig kommer att vara otillräcklig inom en nära framtid. Och det man kommer att behöva göra, det är att förtäta mobilnäten mer. Man kommer att behöva ha fler basstationer och kanske till och med kortare avstånd mellan basstationen och telefonerna. Man pratar redan nu om roaming mellan wifi och mobiltelefoner, där det kommer att vara så att en mobil kommer att kunna logga in på ett vanligt wifi-nätverk för att avlasta de vanliga mobilnäten. Och det här är några exempel på vart tekniken är på väg. Imorgon, som sagt, så släpper vi den här första delen av artikeln i vårt newsroom och på vår hemsida och bloggar. Titta gärna in där, och nästa del kommer då direkt efter påsk den 10 april. Om vi går över till en lite mindre nyhet som jag tycker är alldeles strålande. Det är det här, ett batteripaket för GSM. Och det är väldigt enkelt. Man kopplar på ena sidan in ett nätaggregat och det kan vara 12-30 volt. Och på andra sidan så kopplar man in sin produkt och eventuellt, om man vill utnyttja det, så har den även en kontakt som larmar om den primära strömmatningen försvinner. Så då kan man få ett sms om man har en produkt som stödjer det när strömmen går. Och den här är liten, smidig och kostar 295 plus moms. Så att
det är ett bra komplement för GSM-produkter om man vill ha en backup i under en kortare tid helt enkelt. Och på insidan av den här, den är ganska enkel att öppna. Och på insidan här så sitter då på ena sidan en laddare, ett kretskort, och på andra sidan ett 9 volts nickelmetallhydrid batteri. Och det här batteriet kan man då byta ut om det blir dåligt. Så att produkten är ju på så sätt också väldigt lätt att underhålla om man behöver göra det. Och dessutom så ryms den faktiskt inne i kapslingen på produkter som ESIM 251 som är en bra SMS-larmsändare. Bara en sån sak. Vi avslutar med en riktigt robust produkt som heter Maestro Industrial 10. Ett GSM-modem i botten, men jag skulle vilja kalla den för en trådlös PLC. Där vi har tillgång till externt batteri. Det finns inbyggd laddare. Man kan koppla den direkt till 220 och eller 230, förlåt. Det vill säga nätspänning. Vi har analoga ingångar, RS485, RS232. Vi har digitala in- och utgångar plus möjligheten att ha expansionskort. Dessutom en minneskortsplats för loggning. Dubbla SIM-platser med failover. Om en operatör går ur, tappar täckningen med din produkt, så byter den till nästa. Och du kan även få sms när det händer. Dessutom så har den ett inbyggd Modbus så att man kan koppla in den i Modbus-system. Kort sagt, den här innehåller det mesta. Förutom att det finns drygt ett 30-tal lysdioder på ovansidan som visar allting från signalstyrka till vilket SIM-kort som används och så vidare. En fullmatad produkt är riktigt intressant. Dessutom i en riktigt robust kapsling och med plats för binfästet på baksidan. Mer än så kan man då knappast gå in i någonting som man fortfarande vill kalla för GSM-modem. Det var allt för Induo Live idag och vi tackar så mycket. Hoppas att vi ses en annan gång. Tack och hej! Hej, Ulf Seymen heter jag och välkomna till dagens Induo Live. Och nu är vi äntligen på plats i våra nya lokaler. Vi har flyttat en trappa ner och sitter fortfarande på Rökerigatan 19 i närheten av Globen. Men i större lokaler, en trappa ner i samma hus. Och det som känns skönt, det är att vi nu har till exempel den här möjligheten att livesända direkt ifrån det rummet där jag sitter. Och mina kollegor, de har mycket större då med. Och det är ett mycket ändamålsenligare kontor. Och vi har förhoppningen att vi ska kunna sända mer live och lite tätare. Tack vare att vi har bättre möjligheter till det. Det här var en ganska händelserik vecka annars. Vi började med att lansera en lösning som heter Radwin Mobility. Och det är en radiolänk som klarar 100 megabit per sekund från fordon som rör sig i upp till 200 km i timmen. Och man kan tänka sig att använda det här till exempel till internet ombord på bussar, tåg och liknande. Man kan tänka sig att vilja överföra videosekvenser ifrån fordon som rör sig. Man kan tänka sig både permanenta installationer över större ytor och man kan tänka sig temporära installationer i samband med olika evenemang till exempel. Idag så har vi också lanserat en 4G-router från Connell. Den ser ut på det sättet och heter LR77. Och
Det är då 4G, LTE och på pappret så lovar den här 100 megabit per sekund. Vi har själva testat, till exempel i den lokalen där jag sitter så har vi inomhus fått 33 megabit per sekund i nedlänk. Och då var det med ett Telenor-abonnemang. Och då var antennerna då inomhus. Och vad det gäller 4G så använder ju vi idag både 800 MHz och 2600 MHz för 4G. Och jämfört med 3G som bara ligger på 2100 så finns det ju ett lägre band. Vilket gör det teoretiskt möjligt att nå lite längre på platser där täckningen är lite glesare, till exempel utanför städerna. Den här routern den klarar dessutom fallback till 3G om det av någon anledning inte finns 4G på platsen. Och jag tror att i framtiden så kommer 4G att komma både på nuvarande 3G-band och även på GSM-banden. Det kommer bli ganska mycket LTE på de banden som finns idag. Så därför känns det som att det här är en framtidssäker lösning. Fallback som sagt 3G, HSPA plus ända ner till GPRS och Edge om man så önskar. Och som alla Connell-routrar så är den baserad på ett Linux-operativsystem. Finns i plast, aluminiumkapsling och i basic eller fullversion, det vill säga med upp till 3 portar och dubbla SIM-kort i fullversionen. De här 3 portarna kan bestyckas lite olika, men till och med som en 3-portars switch, vilket kan vara användbart i vissa applikationer. Det känns spännande att hålla den här produkten i handen och det känns jättekul att lansera den här idag. Jag kommer själv ihåg 2005 när ER75, den första versionen, sattes på marknaden. Och då var Ethernet väldigt nytt, i alla fall vad det gäller maskin-till-maskin-kommunikation och uppkoppling av processer och liknande. Då var Ethernet ganska få applikationer förunnat. Men idag så ser det ju helt annorlunda ut och Ethernet är väldigt allenarådande som gränssnitt. Och vi har ju då alltså tagit oss med ER75 från 2G upp till 3G och nu 4G. Det är faktiskt lite stort man har hållit på med. Alla de stegen däremellan. Och det här är framtiden 4G. I alla fall vad det gäller kommunikation vid mobilnäten. Det var allt jag hade för nu. Första sändningen från våra nya lokaler. Kul att du tittade. Tack och hej. Hej, Ulf Semin heter jag och jag kör idag Induo Live från min mobiltelefon och anledningen är den att vi har fullt upp inför nästa vecka. Vi ska stå på Scanautomatikmässan i Göteborg. Och där kommer vi att prata en hel del om M2M i automationssystem naturligtvis. Jag kommer att stå på scenen den 10:e som väl är onsdag klockan 14:00 och prata om M2M i framtidens mobilnät och jag kommer att beröra tekniker som Wi-Fi, 4G och 5G. Vad det kan vara för någonting. Och just Wi-Fi är ju ganska intressant teknik som i förra veckan fick vi statistik från Kina där faktiskt 2/3 utav trafiken i mobilnäten går via Wi-Fi och inte via annan 3G-teknik eller så. En ganska spännande utveckling faktiskt och jag kommer berätta mer om det nästa onsdag klockan 2. Från Induos sida så har vi under
förhösten presenterat en hel del nyheter. Vi har ju bland annat på allvar börjat med leveranserna utav 4G-routern LR77. Och som de andra routrarna från Connell så finns det nu att få med wifi i så kallat fullutförande, det vill säga fullversionen utav routrarna. Och det gäller både 3G-routrar, GPRS-routrar och 4G-routrar. Och som man ser på den här som har wifi så är det så att den har tre stycken portar på framsidan. En är alltid Ethernet och två expansionsportar. Vill man ha wifi då blir den sista expansionsporten, alltså den som är längst ut åt höger, min höger hand. Den får då wifi-modul bakom så den är pluggad. Och varför vill man ha wifi i en industriell router? Ja, en del monterar den här routern i fordonsapplikationen och då är det väldigt enkelt att dela ut wifi till de som är på fordonet. Det finns möjlighet att enkelt gå in och serva en anläggning eller en maskin genom att när man är på plats bara koppla upp sig lokalt via wifi och på så sätt göra setup. Och det finns även möjlighet naturligtvis att koppla sensorer och andra typer av utrustning trådlöst till eller 77an och 4G-routern till exempel. Sen finns det också en annan router som vi kommer rulla ut under hösten som har en kombination av både 3G och 3G via Net 1. Den är inte i plastkapsling som den här utan i metallkapsling. Men den routern har då dubbla 3G-tekniker och där kan man programmera in så att man kan byta från till exempel Net 1 till en annan 3G-operatör om signalstyrkan på platsen är för låg. Och det där kan man ställa in i routern själv under vilka förutsättningar som den ska byta mellan de olika teknikerna. Annat nytt från Induo så är det radiomodemet Satellar som presenteras med möjlighet till blandade nät. Och Satellar den har ju RS-232 och Ethernet och även USB-anslutningar. Och det finns en möjlighet att köra både RS-232, 485, USB och Ethernet i så kallat blandade nät. Och det innebär att om man har en anläggning där man har Ethernet anslutna PLC på vissa stationer, man har RS-232 eller 485 på andra stationer, så finns det möjlighet att blanda de här teknikerna i nätet. Och det kan vara bra för att man vill kanske bygga upp ett radionät för till exempel en kommuns VA-anläggning. Och i ett senare skede byta teknik så att man kastar ut en gammal RS-232 PLC och sätter in en med Ethernet till exempel. Då behöver man inte bygga om radionätet utan det räcker med Satellar, man byter port, man är igång. En annan viktig sak är ju att det finns en USB-anslutning i Satellar och där kan man ju till exempel koppla till en wifi-dongel om man då vill kunna programmera enheterna lokalt eller ja, ansluta sensorer till exempel. För att avsluta den här sändningen som blev ungefär så här kort då. Så just nu så har vi dumpat priset kraftigt i våran webbshop för Induo Home som ju är Induos dotterbolag. Där vi rabatterar ut MMS-kameran som tar bilder på en förövare som bryter sig in till exempel. Skickar den som MMS till någons mobiltelefon och man kan även få MMS regelbundet och vid en viss tidpunkt varje dag till exempel. Den här har också inbyggd IR-belysning vilket gör att man kan då se en eventuell förövare även i mörkret. Och den detekterar rörelse både genom rörelsedetektor och genom förändringar i bilden så att det finns också säkerhet mot att bilden skickas då, eller MMS skickas i onödan så att säga. Så just nu ligger den här på 1550 inklusive moms i Induo Home och vi hoppas att du tar en titt på det för det är ett riktigt, riktigt bra erbjudande och vi tror att det är ganska många som har lämnat sommarstugan bakom sig. Det börjar bli mörkt ute och det börjar bli intressant att ha koll på vad som händer på landet. Då är MMS-kameran en typisk sån pryl som är kul att ha. Tack för att du tittar på den här korta, spontana Induo livesändningen från min telefon och ha det så bra så ses vi. Hej, Ulf Seymer heter jag. Idag så pratar vi om nya trender inom trådlöst på Induo Live. Och förra veckan så släpptes det ett nytt initiativ som heter Metis 2020. Och det är en kommande 5G-standard som man har satt i kikaren. Och vi har ju skrivit en del om 5G under året så att
Metis 2020 känns väldigt, väldigt aktuellt. Idag sänder vi direkt ifrån en mobiltelefon och det gör vi för att manifestera att SMS idag fyller 20 år. Det var alltså 20 år sedan det första SMS:et skickades och det skickades från en dator till en mobiltelefon. Texten var Merry Christmas, förmodligen ett ganska aktuellt innehåll i ett SMS även idag och i år. Från Induos sida så har vi släppt en del nyheter den senaste månaden och en av dem är den här som heter eSIM 364. Den här använder man bland annat för larm, fjärrstyrning och övervakning av temperatur och värme. En fördel med eSIM 364 framför föregångaren 264 det är att den har möjlighet att hantera upp till 8 stycken tempgivare. Och man kan då sätta gränsvärden för varje tempgivare och få ett SMS om ett värde faller utanför de satta gränserna. Man kan också få den att styra en utgång vid speciella värden. Och det här kan man då sätta för varje tempgivare som man dessutom kan namnge. Och det gör att man kan hålla en inomhusvärme om man vill hålla en underhållsvärme då, som kanske är mellan 12 och 14 grader. Och då slås värmen på till exempel om någon av de här givarna faller under ett speciellt värde. Jag har själv en sån här installerad och jag har dessutom rörgivare då för att mäta så att inte temperaturen på inkommande vatten sjunker under en kritisk nivå. Idag i Stockholm så är det minus 12 grader utomhus och har man en fastighet som man inte tittar till dagligdags så är det naturligtvis väldigt intressant att se hur varmt man har inomhus en dag som den och även hur varmt det är utomhus eller kallt då i det här fallet. Vi har också lanserat ett nytt radiomodem som heter Satellar 20DS och den här varianten har då en kylfläns på baksidan och en 10 watts uteffekt och det gör att man kan nå avsevärt längre än vad man kan med satellar i 1 watts version. Nu är modellen moduluppbyggd vilket gör att här emellan så sitter en 10 watts enhet och det finns även möjlighet att ha en 1 watts enhet då. Och har man en 1 watts enhet som man vill uppgradera då skaffar man 10 watts radioenheten. Som ni såg så har den också en kylfläkt på baksidan, vilket den har för att hålla temperaturen på en låg nivå, även sommartid i varma apparatskåp. Fläkten den startar vid 70 grader. Naturligtvis finns den med eller utan display. En tredje nyhet ifrån oss på Induo som framförallt rör vårt dotterbolag Induo Home. Vi har de senaste veckan lagt upp ett antal nya 3G-repeaters och vår storsäljande 3G-repeater som heter Z-Boost. Den finns nu dessutom att köpa på Kjell & Company. Vilket naturligtvis är en mycket glädjande nyhet både för kunder och för oss som företag. Det är naturligtvis en jättekul möjlighet att finnas med hos Kjell & Company. Avslutningsvis hoppas vi att du hejar på oss i årets upplaga av årets prästerum som anordnas av My Newsdesk. Vi är ett av 5 nominerade bidrag i just våran kategori. Vad heter tjänster och IT. Heja på oss lite extra. Om en vecka så är det i alla fall dags att utse den slutliga vinnaren så att hoppas att vi finns med där och hoppas att du hejar på oss lite extra mycket. Hej, Ulf Semien på Induo här. I dagens sändning på Induo Live så ska jag prata mer om värmestyrning och fjärrstyrning via SMS. Och jag har med mig en stor låda här som tar upp mer eller mindre hela bilden som ni ser. Det här är alltså ett fjärrstyrningspaket som är inbyggt i en vattentät kapsling med IP65 klassad kapsling som gör att man kan montera den utomhus i ganska ruffiga miljöer. Vi har ett lås på framsidan som man kan öppna på det viset och inuti den här kapslingen så har vi en GSM-sändare som sitter längst upp med 12 stycken larmingångar och 4 utgångar. Det är framförallt utgångarna som vi är intresserade av i det här fjärrstyrningspaketet. På ena sidan som ni ser, där nere så sitter det en USB-kabel för konfiguration. Om man vill konfigurera den så, den går även att konfigurera via
SMS och via GPRS. Så det finns tre sätt att konfigurera det här på. På andra sidan så har vi ett backup-batteri. Och i mitten här nere så är just den här har vi ett relä. Och sen så har vi då ett nätaggregat och en strömmatning. Det här reläet så sitter i den här enheten, den är gjord för att styra en 230 volts last. Det här fjärrstyrningspaketet det har då ingång för tempgivare och man kan ansluta upp till 8 stycken tempgivare. Fördelen är att man kan hämta tempvärden i realtid. Man kan även sätta gränser när man vill få ett meddelande om att temperaturen har nått vissa gränser. Man kan också styra det här reläet eller reläerna, för man kan ha upp till 4 stycken i lådan, via olika gränser på temperaturen. Så att om man till exempel märker att temperaturen faller på ett vattenledningsrör så kan man aktivera en värmeslinga. Den här kåpan och hela den här burken, den säljs då komplett. Det finns också ett inbyggt trådlöst kort i den här och det gör att man kan bygga vidare med trådlösa sensorer. Den har dubbla SIM-kort, vilket gör att om ett SIM-kort eller en operatör fallerar så byter den automatiskt över till nästa operatör. Ulf Seymen heter jag och idag så är det en jubileumsdag för oss. Vi har nämligen funnits 4 år på YouTube idag och det är därför jag har den här vackra t-shirten på mig. YouTube-kanalen för oss är ett ställe där vi har publicerat framförallt produktpresentationer på sistone. Och i veckan så passerade vi 40 000 views på YouTube, alltså 40 000 tittningar, och vi laddade upp den 92:a filmen i ordningen. Det finns alltså ett digert arkiv utav kunskap att hitta i vår YouTube-kanal. Och nu senast så pratade vi bland annat om den här som är en enkel SMS-sändare med 2 ingångar och en utgång som heter eSIM 021. Den finns även i Duo Home under eSIM Basic. En enkel sändare som man programmerar genom att man ringer till den ifrån en behörig användare. Och sen kan man då skicka ett SMS för att lägga till ytterligare en användare. En enkel produkt, inbyggd antenn, ungefär motsvarande täckning som en vanlig mobiltelefon. Vi la också upp en massa instruktionsfilmer om våra larm som vi säljer via Induo Home, och där har vi nu lagt upp beskrivningar för samtliga våra 5 stycken larmpaket som vi har. Och det minsta larmpaketet, det är en rörelsedetektor med inbyggd GSM, och det största larmpaketet, det är ett larmpaket med magnetkontakter, rökdetektorer och rörelsedetektorer. Allt inbyggt i en plåtkapsling med ett bamsigt backup-batteri. Ett kompetent larm helt enkelt. Idag så har vi också lanserat en produkt, eller man kanske skulle säga smyglanserat, en 3G-router som kommer under maj månad som heter UR5i V2 Libratum. Och för dig som känner till routrarna från Connell så är det ju så att en Connell-router, den går att få i basic eller full version. Den basic-versionen har 2 portar och full-versionen 3. Basic har 1 SIM-kort, full 2. Sen har det ju då funnits möjligheter att sätta in en massa extra gränssnitt. Med Libratum så har man helt enkelt gjort valmöjligheterna mindre och presenterar en router som står för de vanligaste användarbehoven. Därför har man ingen IO-port, ingen USB-port. Man har då istället 2 stycken SIM-kort. Man har 2 stycken Ethernet-portar som kan vara som en switch eller med separata nätverk. Man har också 2 stycken antenner och de sitter här där IO-porten och USB-porten normalt sitter. Sen går den att beställa då i plastkapsling som den här, även om det här då är en CR10. Och den går att beställa i metallkapsling. Så du kan välja plast eller metall och du kan välja wifi eller ingen wifi. Så det finns totalt då 4 stycken möjligheter med den här routern.
Och den lanseras under maj månad. Vi har redan idag en del information på ur5iv2.com som är en domän där. Vi kommer ha lite information fram till dess att vi släpper ut den här under maj månad, när också priset kommer att fastslås. Ganska nyligen så ingick vi ett samarbete med Net1 som har börjat med ett partnerprogram för M2M. Och den routern som jag alldeles nyss höll i, det är ju då en router för Net1s nät. En router som är lite vinröd i färgen och heter CR10. Det finns också en router som heter UCR11 och den routern, den finns då endast i metallkapsling. CR10 som bara har Net1 i sig finns i plast eller metall. Fördelen med Net1s nät är att det täcker mer än 95% av Sveriges landsyta. Inte 95% av befolkningen, utan av ytan av landet. Så att många som inte har täckning via ordinarie 3G, de kan använda Net1s nät istället. Det finns M2M-abonnemang med fasta IP-adresser och olika datapaketeringar. Och det här hittar du på vår hemsida naturligtvis. Och du kan ju även höra av dig till oss om du har några specifika frågor. Eller kanske vill testa hur bra det funkar. Vi har en del demoroutrar att tillgå om det finns intresse från din sida. Så hör bara av dig. Avslutningsvis, vi på Induo, vi fyller snart 5 år. Om någon vecka har Induo funnits i 5 år och vi får säkert anledning att komma tillbaka till det på ett eller annat sätt. Men redan nu så vill vi passa på att säga att vi söker flera och du kan titta på bland annat induo.com. Där finns det en banner på startsidan. Är du på jakt efter ett innesäljarjobb, brinner du för teknik precis som vi gör, ta en titt på vår hemsida och skicka gärna in din ansökan. Det var allt jag hade att säga, så att nu så tackar jag för mig och så hörs vi en annan dag. Ulf Seymer heter jag. Idag ska vi prata om larm. Utanför mitt fönster så skiner solen och det är bara några veckor kvar till de flesta sticker iväg på semester. Och då brukar frågan komma, hur ska jag ha koll på min bostad när jag inte är hemma? Och sen kommer samma fråga fast när man är på väg hem ifrån sin sommarbostad. Hur ska jag ha koll på sommarstugan när jag inte är där? Jag har 4 stycken olika lösningar på bordet framför mig och jag tänkte vi skulle gå igenom hur man kan tänka när man ska larma av ett hus när man inte är där. 3 av de här lösningarna, de går via GSM och fördelen med GSM, det är det att man inte behöver ha någon ADSL inkopplad till exempel, utan man kan förlita sig på operatörens GSM-nät. Och GSM-näten idag är stabila. Den merparten av trafiken går via 3G och 4G. Så för den här typen av kommunikation så är GSM alldeles ypperligt. Har man sedan en lösning som inte bara kommunicerar via SMS, utan kanske även ringer upp och även i bästa fall kan kommunicera via GPRS via en app, ja, då har man kombinerat flera olika uppkopplingssätt. Det är så man ska tänka när det gäller larm, om det är säkerhet man är ute efter. Flera olika uppkopplingssätt, det höjer säkerheten. Det finns ju också möjlighet att koppla upp sig via till exempel wifi eller nätverk om man redan har en ADSL-förbindelse till exempel hemma. Och en sådan produkt, det är den här wifi-kameran ifrån Planex. Jag tycker att den här är superenkel att installera. Jag har gjort en längre film som ligger på YouTube om du vill se lite mer om den. Men
I korthet, man sätter upp kameran, man ansluter sig väldigt enkelt och man kan nå den via en app eller via sin dator. Om någon rör sig framför kameran så får man en pushnotis till mobilen och då kan man direkt koppla upp sig och se vad det är som händer. Och via den appen kan man också koppla upp sig till flera olika kameror. Så man kan installera flera stycken olika kameror hemma då till exempel. Ett SD-kort gör det möjligt att spela in och den här kan då larma om den detekterar rörelse. Antingen via rörelsedetektor eller förändringar i bilden. Eller om den detekterar någon form av ljud. Strax under 1000 kronor kostar den här och det här är en riktigt bra kvalitet på kamera och den är som sagt väldigt enkel att komma igång med. Men den kräver att du har ADSL uppkopplad. Om du är i bild du är intresserad av, då finns ett annat alternativ i vår MMS-kamera. Och den här senaste versionen den har en extern antenn som gör det möjligt att installera den även om signalen kanske är lite svagare. Den här detekterar också rörelser och skickar bilder, men som MMS eller mail. Du kan också få ett SMS om någonting händer. Liksom den andra kameran, där är den mörkerseende och den har inbyggd IR-belysning som gör det möjligt att uppfatta även när det är mörkt i rummet där den sitter. Den här går att komplettera med trådlösa sensorer och då finns det till exempel rökdetektor och fuktsensorer samt tempsensor. Och den här har också en inbyggd temperatursensor så du i realtid kan se hur varmt eller kallt det är. Och det går naturligtvis att sätta larmgränser också. Det är en lösning som då täcker ett begränsat utrymme och vill då täcka flera utrymmen hemma, då måste du helt enkelt skaffa flera MMS-kameror. Den här ligger strax över 2200 kronor. Inbyggd backup-batteri har den och där är en fördel då framför wifi-kameran från Planex. Och det är det att om strömmen går så har MMS-kameran möjlighet att fungera även vid strömavbrott. En ADSL-förbindelse eller en wifi brukar i allmänhet gå ner vid strömavbrott. Om vi går vidare så har vi larmpaket. Det här är vårt absolut minsta larmpaket som kallas för extra small. Och våra larmpaket de bygger i princip på samma grundfilosofi. De kan uppfatta rörelse, man kan ansluta magnetkontakter och till vissa av dem även rökdetektorer. De här larmar av ett eller flera rum och då även fönster och dörrar till exempel eftersom de har magnetkontakter till trådlösa sådana. Den här skickar SMS eller ringer om någonting händer och till vissa av våra larmpaket finns möjlighet att höra vad som händer. Det går också med vissa larmpaketen att mäta temperaturen till exempel i ett eller flera rum och både inomhus och utomhus. Vissa av paketerna de går att komplettera med en app som gör det möjligt att styra utgångar till exempel. De mindre larmpaketen består av en rörelsedetektor eller flera rörelsedetektorer och de större larmpaketen det är robusta, plåtkapslade larmpaket som är en riktigt, riktigt hög klass på. Och liksom med de övriga produkterna på YouTube-kanalen våran så finns det en hel del instruktionsfilmer om just de här produkterna. Den sista produkten då som också är relativt ny i vårt sortiment heter Q-Gate och det här ser inte direkt ut som ett larm. Det här är ju egentligen ett vägguttag. Men det här intelligenta vägguttaget har möjlighet att höra vad som händer, att uppfatta ljusförändringar till exempel och att även mäta temperaturen. Och den här kommer då med ett förladdat GSM-SIM-kort i och den roman mellan de tre svenska operatörerna, Tele2, Telenor och Telia. Det är alltså förbetalt så länge du inte använder SMS så kostar det ingenting att använda den här produkten i trafikavgifter utan kommunikationen under produktens livstiden är helt enkelt kostnadsfri. Och den här ligger liksom SMS-kameran runt strax över 2000, runt 2250 kronor. En fördel med Q-Gate ytterligare det är att den här kommunicera med din smartphone eller dator och dess funktioner anpassas via appar. Så att om du till exempel vill installera den hemma i ditt ordinarie bostadshus eller lägenhet under sommaren så kan du då få den att skicka larm om den detekterar
ljusförändringar eller ljudförändringar. Och så kan du ansluta en lampa till den, så kan den till exempel tända och släcka slumpvis när du är borta. Och om du sen vill använda den här till någonting annat, du kanske vill skicka den här till en äldre släkting för att höra att de mår bra, ja då går det helt enkelt att ändra funktionen med appar. Och de här apparna, de är kostnadsfria. Så du kan ändra produktens användningsområde även när semestern är slut. Det finns alltid någonting man kan använda den här till. Göteborgs-Posten testade den här nyligen och gav den 4 av 5. Och det är en riktigt bra produkt. Den har väldigt, väldigt hög nivå på appar och funktioner. Så det är 4 sätt du kan larma. Och det du måste tänka på det är, hur vill du koppla upp dig? Vilka sensorer är det du kan behöva? Och vad vill du med larmet både under semestern och sen på längre sikt? Samtidigt av de här lösningarna, de bygger på att du själv är larmoperatör. Och fördelen med att du tar emot larmet, det är att du kan ringa till en granne, du kan agera snabbare. Och dessutom så behöver du inte betala någon månadskostnad. Du köper, du installerar och sen så är det då minimal driftskostnad. Q-gaten, så länge du håller ifrån sms, kostar ingenting. De övriga produkterna, har du en wifi-kamera, det tillkommer inget utöver ADSL som du kanske redan har. Och för de andra produkterna, ja då finns det olika typer av bundlingar. Till exempel Telia har då ett sms-simkort där du kan köpa årskort sms. Jag vill minnas att det kostar ungefär 500 kronor. Och då kan du messa så mycket du vill och kolla status på de här flera gånger per dygn. Inga problem. Det var lite kort om våra larm. På vår hemsida så hittar du en länk till blogg. Och i bloggen där har vi gjort en lite större översikt över de olika larmprodukterna. Det kommer alldeles strax att publiceras där. Så kollar du direkt sändning så vänta någon minut. Tittar du på det här efter att vi har sänt det så finns det förmodligen redan där. Tack så jättemycket för idag. Hej då!